Så, då sätter vi Vi oss kör. ner. Varmt välkommen Jörgen. Tack så hjärtligt. Jag sitter här med Jörgen Larsson från Vestin, eller Fairpoint. Det är väl nästan bättre att säga Fairpoint om man tänker företag. Men jobbar du för Fairpoint eller är det unikt för Vestin? Nej, det är ju Fairpoint, det är ju för själva företaget. Vestin är ju varumärket, så det Ja. de flesta använder ju Vestin. Jag tror alla är inte kända med Fairpoint, så jag tror Vestin är det folk känner igen. Och för alla, de flesta känner igen dig säkert, men om du kan dra en liten superkort presentation av dig också, så för sådana som är nya till din profil. Ja, det blir en lång historia om man ska dra den, men jag har ju varit ganska aktiv inom fiskebranschen i många år. Jag har jobbat primärt eller enbart med fiske vad blir det, ett 20-tal år nu i alla fall. Men jag var ju aktiv långt innan dess och skrev artiklar i fiskepressen och så vidare. Men de sista dryga 10 åren så har jag jobbat för Fairpoint Vestin, kan man säga. Ja. Och din roll på Fairpoint är? Jag är lite så hustomte, så jag gör lite allt möjligt. Jag sköter en del sociala medier. Jag skriver och översätter texter. Jag har varit med i en hel del produktioner. Jag hjälper till med produktutveckling. Så jag har en ganska brett register. Jag sysslar med lite allt möjligt. Och nu sitter jag här med dig idag. Ja, det låter som en drömjobb verkligen. Ja, men det är kul att ha lite allt möjligt. Många tror ju liksom att jag är ute och fiskar 7 dagar i veckan, men så enkelt är det ju inte. Utan det är mycket annat jobb också. Sitter med texter, skriver texter, sitter och översätter texter. Jag har hand om vårt team i Skandinavien, de killarna. Så där är många bitar jag sysslar med. Ja. Vi är jätteglada att du är här. Vi pratade om det lite tidigare innan vi började filma här, att det här är verkligen jungfruresan för oss här på Pikenex. Vi börjar ju med intervjuer av personer inom branschen och sådär, och du är först ut, så vi är jätteglada att du är här såklart. Ja, spännande. Dagens tema också är ju nyheter. Vi kommer att titta framförallt på våren 2026 från Vestin, då kommer vi fokusera fullt ut på. Och du kan ju börja berätta lite. Du skickade en liten lista på saker du gärna ville ta upp. Och det som jag tänkte att vi ändå kan börja med är spöserierna. För jag såg att V3 och V6 får uppdateringar. Ja, jag har valt ut de här lite större nyheterna, kan man väl säga. Vi har ju släppt en jäkla massa nyheter både i höstas och nu till årsskiftet här. Men jag har valt ut de grejerna som jag tycker är lite större, lite viktigare. Och där ingår bland annat en uppdatering av V3-serien och en uppdatering av V6-serien. När det gäller V3-serien så är det den 3:e generationen. Och jag tror att den kom ut första gången 2015 faktiskt. Så den har hängt med ett tag. Ja. Och sen uppdateras den i 2021 och så kommer nu den 3:e generationens V3-spön 2026. Så det är lite spännande, och det är ju en spöserie som ligger i låg- och mellanprisklassen. Nu har ju allting gått upp de sista åren med allt som har hänt här i världen med råvarupriser och frakter och allt vad det är. Så det från början låg det ju vad jag skulle kalla i lågprissegmentet, men nu har det väl knuffats upp lite, så nu ligger det väl i låg-mellanprissegmentet. Men det har ju varit en väldigt, väldigt populär spöserie när vi släppte den. Eftersom att kunden, köparen, får mycket för pengarna helt enkelt. Och det är en extremt bred serie. Jag tittade lite snabbt och jag tror vi har ett 30-tal spömodeller i V3-serien. Och då har jag inte räknat att många modeller finns ju i flera versioner så att säga. Så jag tror det är mer än det dubbla om man räknar antalet versioner av de olika modellerna. Så det är en väldigt, väldigt bred serie. Absolut. När man pratar mellanprissegmentet, då pratar vi 1500 då, eller? Ja, 1500-2000, ja. Det är där omkring, så att de som inte känner till de olika segmenten, eller man kan säga, så kan men då vi pratar 1500 till 2000, och det är det blir en klassisk, både när man tittar på haspelrullar och spön, så är det verkligen, det är där många liksom stoppar runt 2000, så är det så men
Mer än så vill jag inte ge. Så det är en extremt, det har jag hört om många frågor som går in till mig också, att det är en extremt populär prisgrupp och kategori det här med om jag vill gärna ha så bra som möjligt men till en bra prisklass och så mycket spö för pengarna helt enkelt. Och det kan vi lägga till också för de som inte vet eller känner till. Man kan ju gå in på er hemsida och läsa om alla nyheter. Jag har varit inne nu i några dagar och förberett mig för det här mötet. Så jag kan lämna en länk i beskrivningen till videon som hänvisar till er hemsida. Och där finns det helt spesat med vårens alla nyheter. Och då till exempel beten så såg jag tror att det är 45 nya beten eller någonting i olika. Så, och det kommer inte vi hinna med på en timme, men där kan man gå in och läsa i alla fall. Det finns allt som heter till. Ja. Vi kan väl säga så här, när vi släppte V3-serien så var det ju som jag sa innan vår lågprisserie. Men sen dess har det ju hänt en del och nu har vi även en serie som heter V2 som är ännu billigare än V3. Ja. Man kan säga så här att om man räknar våra serier både när det gäller spön och kläder och väskor och allt vad det är, så ju lägre siffra V2, V3 och så vidare upp till V8, V10. Ju lägre siffra desto billigare är produkten så att säga. Så de mer exklusiva, dyrare produkterna hamnar i V6, V8, V10-klassen. Ja. Men nu har vi som sagt även en V2-serie, så det finns en serie som är ännu billigare än V3 igen. Ja. Om man tittar på stegen upp och så vidare, vad brukar vara den största förändringen man säger i vad förändras i stegen uppåt? Är det själva blanken, alltså materialet som de görs av? Blir det lättare eller vad är det som gör att det blir dyrare och dyrare om man säger? Man kan ju säga så här när man uppdaterar en spöserie. Så den stora grejen med uppdateringen det är i första hand själva klingan på spöet. Ja. Där händer ju mycket i den branschen också och vi använder ju kolfiber från Toray, japanska Toray som är världsledande. Ja. Och där sker ju en ständig utveckling där ofta också och det som händer på de här åren som går emellan uppdateringar det är ju att materialet också utvecklas. Så då gör vi en ny klinga till den nya uppdateringen. Det är den stora grejen. Sen kan det hända att det kommer på ett nytt rullfäste, det kan vara nya ringar. Men om man bortser från klingan så är det mycket kosmetiska uppdateringar de andra grejerna. Så klingan är den stora grejen, att den förbättras. Den blir lättare, den blir känsligare, den blir starkare. Eftersom materialen uppdateras så vi kan göra en ny typ av klinga till den nya uppdaterade serien. Så det är i princip grejen med alla uppdateringar oavsett om det är en V2, V3 eller en V8 eller V10-serie så att säga. Om man kollar då på uppdateringen, för det vet jag inte, då pratar vi om det blev den tredje. Kommer den heta V3 Third då eller vad blir det? Ja, Third Generation. Ja. Och V6 blir det andra eller hur ligger vi till där? Ja, den kallas Second Generation. Det var en kort period när vi hade några få V6-spön. Så egentligen borde det också vara tredje generationen. Men vi valde att kalla den för Second Generation. Eftersom vi hade så få spön från början innan det var en riktig serie så att säga. Så kan man väl beskriva det. Ja. Så klingan är liksom egentligen den stora grejen med uppdateringarna. Och sen är det mycket kosmetiskt. Man ändrar kanske färg på klingan. Det kan mycket väl vara att de får ett nytt rullfäste eller sådär. Eller nya utformningar av handtaget. Men det är mycket kosmetiska ändringar de andra sakerna. Okej. Och vad är det för ändring om man tittar på, om vi tar den serien som jag tror ändå väldigt många är intresserade av. Det är V3-serien. Vad har förändrats i spöet eller blanken jämfört med den andra upplagan av den? Ja, det är som jag sa, klingan har ju förbättrats väsentligt och sen så där är en ny utformning på handtaget. Det ser lite annorlunda ut. Ofta gör vi våra egen design på både rullfäste och handtag. Sen är det ju en bättre kolfiber helt enkelt i klingan så du får ett spö som är oftast, inte alltid men oftast lättare, starkare och bättre känsla i klingan när man uppdaterar den. Det var faktiskt en sak som jag tänkte på när jag gick igenom och kollade alla V3-spöna. Då såg jag att rullfästena har den här, vad ska man säga, öppna delen. Att själva blanken är öppen mellan framhandtaget och bakhandtaget. Ja. Hur kommer det sig?
För jag vet att det har funnits med på till exempel V3 Street Stick och sådana saker till exempel hade det. Och lite lättare haspelspänn och sådär. Men nu ser det ut som att i stort sett 90% tror jag av spöserien har den typen av rullfäste. Så hur kommer det sig? Helt ärligt så tror jag inte det är någon specifik anledning, utan det är väl för att liksom komma med något som är lite nytt. Okay. Många tycker ju sig att de får bättre känsla i ett sånt rullfäste, men personligen är jag inte 100% övertygad, men jag tror det har ingen specifik anledning, utan jag tror mer att det handlar om att man ska uppdatera sig och komma med något som ser lite nytt ut. Ja. Men grundtanken är att man ska liksom ha känslan på själva blanken och känna, eller vad... Ja, men det är det när du har en bar klinga så handlar det ju mycket om att man ska kunna känna bättre vad som händer med bete och så vidare. Ja. Och V6an, är det några förändringar om man säger handtagsmässigt? För där jag är lite osäker på hur den tidigare versionen såg ut, men är det några förändringar rullfäste och sådär där också eller? Ja, det är ju faktiskt en ganska stor förändring, förutom klingan då som har blivit rätt mycket slankare och känsligare. Jag upplever de nya V6-spöna som där är mer känsla och feeling i dem än de gamla. Och de gamla var ju ändå tillhörde mina stora favoriter alltså. Ja. Men på V6-spöna numera så är det ett helt kolfiberhandtag. Vi kallar det för Westin 3C Carbon Handle och det är Close Contact Carbon. Alltså, det är också för att förbättra känslan i spöet så har vi gjort ett kolfiberhandtag. Mm. Är det några av dem har liksom när man känner på dem? För det om man ska ta vad ska man säga, någon negativ typ av feedback så har jag tyckt att V3-spöna med den här öppningen har varit lite obekväma. Jag är svag för de här foamade greppen. Det såg ut som att V6 har lite bekvämare handtag om man säger. Är det någonting du själv har upplevt? Det är mycket smaksak det där. Alltså det är väldigt svårt. Jag tidigare hade ju V6-orna ett helt foamhandtag. Ja. Och jag trivdes bra med de ursprungliga foamhandtagen. Det var inga konstigheter. Och det är nästan så lite konstigt att man måste vänja sig av en ny typ av handtag. När man har fiskat så oerhört mycket med ett annat spö liksom, så blir det nästan som man får vänja sig igen. Ja. Men det här ger ju en helt annan känsla med det här kolfiberhandtaget. Mm. Det är ju något som är nytt. Alltså det blir ju slankare i handen, mindre i handen på något sätt också. Jag har inte fiskat tillräckligt mycket nu för att säga att det är bättre än det gamla. Utan det är nog mycket en smaksak det där. Men när man har använt dem ett tag så kommer det nog av sig själv liksom. En fråga som vi nästan missade, det är ju, finns de här spöna ute redan eller kommer de senare under våren? När släpps? De finns ute. I princip alla nyheter vi har släppt nu finns ute på marknaden. Mm. Det kan vara att några modeller redan är slutsålda. Då väntar vi hem påfyllning så att säga. Men det ska finnas ute det mesta. Mm. En sista fråga innan vi tar nästa produkt eller produktserie. Det är längden på spöet. Det är någonting jag reagerade. Jag testade faktiskt V8-spöna. Både spinn och haspelspöet för gäddare. Och båda de var 7-9 fot. Och jag ser att många av de andra gäddspöna nu, både V3 och V6-spöna, är just 7-9 fot. Vissa är 8 eller 8-3 till exempel, fanns det några V3. Men väldigt, väldigt många är just 7-9 fot. Hur kommer det sig? Ja du, jag vet inte om jag håller med om det. Att är det många är det. Där finns nog liksom spön i alla längder. Om man vill ha längre spön också så finns det nog det med. Just de om man säger vad är det, 30-140 och 60-180, alltså de här lite kraftigare gäddspöna, powercast och så vidare, så är det väldigt, väldigt många av dem i alla fall som är just 7-9 fot. Så jag tror det är lite utveckling de senaste åren att många vill ha de här kortare spöna i samband med båtspö eller båtfiske. Jag tror att vi i Sverige framförallt är mer benägna att fiska långa spön än vad man är om man kommer ner i Europa. Ja. Så jag tror det kan vara att man medvetet har valt att gå ner lite i längd på spön eftersom det moderna båtfisket ute i Europa går mot sådana spön helt enkelt.
Jag själv, jag landfiskar mycket, så det är därför jag också har reagerat på det. Så där blir ju, jag går ju sällan under 8-2 eller någonting liknande. Över 250 centimeter och så vidare. Det är där, vad ska man säga, mitt landfiske börjar. Det var därför jag reagerade på. Absolut, på en helt annan femma när man kommer till landfiske. Då vill man och behöver man ofta ha ett lite längre spö. Men jag tror du kan hitta det också om du tittar i serierna, så finns det nog sådana spön också. Ja. Sen kan det vara att det kanske är en övervikt av de här lite längre spöna i haspelutförande. Eftersom mycket av landfisket nere i Europa i stora floder bedrivs till 90% med haspelrullar. Jag tror att det är mycket, och det här är min personliga, det kan vara helt annorlunda, men om man tittar på Europa så är det rätt mycket fiske efter gös. Så det blir oftast de här haspelspöna som kanske stannar på sig högst 50-70 gram eller någonting. Och som gäddfiskare då vill man gärna kliva upp till 90-100 gram. Så det är där jag tror att, och det här är ju den eviga så här, dilemmat för alla fiskeföretag. Det vet jag själv från tidigare när jag tittade på produkter och så vidare. Det är ju att fisket ser ju så extremt olika ut beroende på vart man är i Europa. Frankrike har sitt, typ Italien har sitt, Skandinavien, och då alltså, tittar man på skillnaden bara Norge-Sverige till exempel, så kan ju också det vara en extremt stor skillnad och sådär. Så det där magiska spöet som funkar för alla, det det finns ju inte egentligen. Nej. Och som sagt, det är ju fortfarande mycket en smaksak från person till person vad man vill ha. Det går inte att komma ifrån. Nej. Om du själv skulle plocka, nu vet jag du fiskar väl absolut mest abborre, men har du numera är det ju mest abborre sedan några år tillbaka, men jag har ju fiskat allt genom åren. Tittar jag på Vetra-serien till att börja med, så är det några spön som jag är väldigt, väldigt förtjust i, och det är de som heter Finesse TOC. Ja. Finesse Texas and Carolina. De har ju funnits med ända sedan vi släppte Vetra-serien första gången, och det måste vara bland de mest sålda spöna. De är vansinnigt populära och det är de fortfarande. De har varit och de är fortfarande vansinnigt populära. Det är ju spön för det här, vad ska jag säga, moderna abborrfisket. Lite snabbare spön med lite toppigare aktion. Och de är ju väldigt allround. Framförallt du kan ha dem till många olika tekniker inom abborrfisket. Där finns från 2 till 10, 5 till 15 och 7 till 21 gram som täcker in mycket av det moderna abborrfisket, och du kan ha dem till allt från jiggfiske till fiske med crankbaits till Texas Carolina då, som de heter, till fiske med näddmaskar, dropshot och så vidare. Extremt bra allroundspö och extremt bra spön att börja med om man är lite ny på abborrfisket. Vilken kastvikt och längd? Vilken kastvikt och längd skulle du rekommendera för en som liksom är ny till abborrfiske och vill plocka upp ett VT-spö där, om man säger den serien? De ligger strax över 7 fot, och det är en ypperlig längd för båtfisket. Återigen, vill man landfiska så finns det alternativ som är lite längre. Ja. De spöna har jag ju själv fiskat väldigt, väldigt mycket med, och det var ju mina absoluta favoritspön ända till V6-serien kom. Då var det ju de jag använde, och sen kom samma spömodell i V6-serien, och idag har vi ju dem i stort sett i varenda spöserie, de här Finesse TOC, för de är så extremt populära. Tittar jag sen på V6-spöna så har jag som sagt, när de kom i Finesse TOC så blev det den nya favoriten. Och jag har även använt ett spö som vi kallar för Finesse Shad, som jag kört till mitt gösfiske. Kastjigfiske efter gös. Det är ett spö jag har fiskat med ända sedan V6-serien kom ut, och det är en stor favorit. Fantastiskt, det är ett trevligt spö för jigfiske efter gös. Vad är det för längd på det? Det är också 7,2 tror jag det. Kommer numera, det finns även längre. Tittar man i de andra serierna så finns det lite varierande längder på dem. Så det är ända upp till 7,5 fot. Jag tar till och med i V10-serien, den dyraste serien, så finns det de som är upp till 9 fot. Men ofta ligger de mellan 7,2 och 7,5 fot. Mycket, mycket trevlig spö att ha i jiggfiska gös från båt. Jag var helt låst faktiskt vid
när jag verkligen började fiska abborre och så, då var jag helt låst vid just 7 fot. Det blev så här 7 fot, 7 till 21 gram. Det var liksom så här den heliga graalen för abborrefisket. Men ju mer jag fiskat, ja, men ju mer jag har fiskat så har nu är 7-6 eller till och med upp till 8 fot. Oavsett om jag kör båt eller land. Det har blivit min nya, och så 5-15. Så jag har liksom gått liksom lite längre, lite känsligare har jag velat ha. Liksom, lite mer topp och lite mer rolig att drilla med. Så nu är jag, säg 7-6 skulle jag säga min magiska. Så hittar jag en 7-6 med 5-15 då blir jag en glad fiskare. Hittar jag tillbaka så var jag likadan, att jag ville ha lite längre spön. Men när jag började fiska med Finesse TOC, som då var lite kortare än vad jag normalt använde, så var det lite grann omställning. Men nu skulle jag inte kunna tänka mig. De är helt underbara, så jag gillar den längden där strax över 7 fot, 7-1, 7-2, 7-3 där. Men det är som sagt åter mycket en smaksak det där, lite grann om man fiskar från båt eller från land. 100%. Jättetack för att ni hängde med på hela den här intervjun. Det här var den första delen av en timmeslång intervju där vi även fortsatt att prata om Westins nya rullar och beten som kommer under våren 2026. Vill ni ta del av hela intervjun så får ni jättegärna gå till vårat Patreon. Jag lämnar en länk i beskrivningen till den här videon, så kan ni hoppa in där och ta en titt på allt material som vi har. För det är ju inte bara våran podcast som är där, utan vi har en mängd annat som jag tror att ni skulle vara intresserade av att kolla på. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, så ses vi. Hoppas jag.